Hej och välkomna till denna presentation som heter Bli din egen försökskanin med hjälp av din egen personliga digitala tvilling. Och det här är en föreläsning som skulle hållits som en lunchföreläsning i riksdagen men som på grund av corona gavs online och här är en ny inspelning av den här inspelningen. Jag som håller den här presentationen heter Gunnar Cedersund. Jag har en forskargrupp på Linköpings universitet. Och den här forskningen handlar just om att utveckla sådana här digitala tvillingar. Och det här har hållit på med i 20 år, men det har också lett till ett spin-off-företag som heter Sund, vilket är slutet på mitt efternamn. Betyder frisk, men det betyder också att man vill göra saker på ett sunt sätt. Och mer specifikt att vi vill inspirera folk att fatta sunda medicinska beslut. Och det vill vi göra med hjälp av den här digitala tvillingteknologin. Och här ser ni en digital tvilling av ett cederträd. Så här ser ni en datorträd. Och cederträd är då början på mitt efternamn. Så det här är lite grann en symbolisk digital tvilling. Det här representerar en digital tvilling och hela det här är en sorts symbolisk digital tvilling av mitt efternamn. Och det här gör att man kan sätta upp, och det kan man göra för alla digitala tvillingar, en likhet mellan mig och vad som helst som är här. Och beroende på hur bra den digitala tvillingen är så kommer den vara mer lik mig här. Så att jag är 100% lik mig själv och en viss procentsats och vissa aspekter här så är en digital tvilling i en viss grad av utveckling lik en person. Och en nyckelfråga är här, var kommer djurmodeller in? Till exempel möss, hur lika är de människor? Och de andra presentationerna i den här lunchföreläsningen handlar också om den här frågan. Och det jag kommer visa här är ett exempel på där sådana här digitala tvillingar om matematiska modeller är lika en person som en mus är. Och om man har kommit till en sån situation, så man har en specifik tillämpning där det gäller, då finns det massor med fördelar med att använda digitala tvillingar istället. Det är snabbare, det är billigare och det är också specifikt skräddarsytt för just en person. Så det här gör alltså att man kan, genom att skapa sin egen digitala tvilling eller bygga upp en massa digitala tvillingar för ett helt samhälle, så kan man göra försök i datorn eller på sig själv, det vill säga bli sin egen försökskanin. Och det här är också relevant för det som alla tänker på idag, nämligen corona, covid-19. Och frågor som alla tänker på idag är, hur kan man sammanställa all tillgänglig data för att göra analys, både på individnivå och samhällsnivå, för att lista ut vad är status just nu? Hur har tidigare åtgärder påverkat situationen? Och vad är bästa åtgärder på handen att göra från och med nu? Antingen på samhällsnivå för att flatten the curve, så man stannar under den medicinska maxkapaciteten. Eller på en individ, vad är den bästa behandlingen att göra för just den här personen? Och den här utmaningen som vi står för idag med corona, den är inte den första stora utmaningen som mänskligheten har stått för. En annan som står för dörren är klimatförändringar. Tidigare har vi velat sätta en man på månen eller förstå hur universum fungerar, att rumtiden är böjd. Och att det leder till att man kan utvinna energi ur materia och det leder till kärnkraft och även till kärnvapen. Och det som är centralt och gemensamt för alla de här utmaningarna, det är att vi har använt matematiska modeller för att förutsäga vad som kommer hända på samhällsnivå. För att förutsäga vad kommer hända med olika typer av åtgärder med klimatet. Hur kommer det gå för en rymdraket som man programmerar eller ställer in på olika sätt? Eller hur kan man bygga ett kärnvapen eller en kärnreaktor? Och därför är det väldigt viktigt att förstå hur och när man kan lita på en matematisk modell. Och det här är någonting som jag har forskat på i 20 år. Och mer specifikt så har vi samarbetat med massa olika experter på olika organ, blodflöde och hjärtat, samarbetat med läkare och cellbiologer, leverfunktion, hjärnan, fettväv, muskler, betaceller.
Och vi har samarbetat så länge att vi har publicerat, här ser ni referenser till vetenskapliga artiklar som är publicerade i peer-reviewade tidskrifter. Jag är med som medförfattare på alla de här artiklarna. Och den här typen av matematiska modeller för de olika organen, det finns det olika grupper som har tittat på och som vi har också använt oss av och byggt vidare på. Men det som vi är unika med i världen, det är att vi har satt samman de här till en sammanhängande modell för alla organ och hur de samspelar. Och sen genom att lägga till patientspecifika data, som till exempel från sensorer man kan sätta på sig, sådana aktivitetsklockor eller armband av olika slag, ringar, eller bara personspecifika data från ett journalsystem eller genom att indirekt räkna ut med hjälp av imputationer, så kan man göra den allmänna fysiologiska modellen personspecifik och då blir det en digital tvilling. Och det här använder vi en hybridteknologi för, där vi kombinerar sådana här fysiologiska modeller med maskininlärningsmodeller, statistiska modeller som här representeras med en svart låda. Så vi har hybrida modeller. Och bara för att ge ett litet exempel på hur det här ser ut, så här har vi våra första sådana här digitala tvilling som vi tar fram. Så här ser den ut på utsidan. Och på insidan så här ser man hans fettdepåer och hans muskeldepåer. Och här ser vi hans blodsockers måltidssvar. Så här tittar vi på data i sträckat som är från just en sån här personlig sensor som man kan sätta på armen. Så kan man mäta hans blodsocker, hur den koncentrationen förändras över tid. Och så kan man jämföra det med simuleringar med hans digitala tvilling som är då den heldragna linjen här. Och då har vi tränat upp den digitala tvillingen på frukostsvaret i det här, det vill säga en del av data. Och sen så har vi, utan att göra om någonting på den digitala tvillingen, annat än vad som kommer in i den. Och i det här fallet, vad kommer in sen? Jo, det är att han kommer käka lunch. Så då har vi tittat in i hans dagbok och så har vi gjort en förutsägelse, en simulering i datorn för att lista ut hur kommer blodsockret förändras under lunchsvaret, givet när han åt det och hur mycket han åt och vilken komposition det hade. Och det här steget är jätteviktigt att man också gör. Det heter valideringssteg, där man gör ett valideringstest av modellen. Och sen när man har gjort det så är det också jätteviktigt, och det här är sånt som vi alltid är noggrann med, och det är att man har prediktioner med osäkerhet. Det vill säga, här har vi en prediktion och här har man ett osäkerhetsintervall. Och det som också är viktigt är att man inte bara gör en validering och prediktion med osäkerhet, utan där man gör prediktionerna för att det är liknande. Här är det till exempel symboliskt representerat nu måltidssvaret vid en middagssvar, där han käkar middag och där han kanske också tar insulin innan. Och om det inte fanns med insulin här tidigare, då är det inte en exakt lika bra tillämpning. Så då skulle man ju vilja ha någonting som hade med insulin att göra här. Men om det bara är ett måltidssvar som har ungefär samma komposition, då är det då en bra användning. Och det här är superviktigt som beslutsfattare. Att man, när man får en matematisk modell presenterad för sig, oavsett vad den handlar om, att man ställer de här kritiska frågorna. Hur bra stämmer den överens med existerande data? Vad har den kunnat förutsäga tidigare? Vad är osäkerheten? Och hur liknande är testandet av osäkerheten? Eller av den man vill använda den? Och på det här sättet så har vi utvecklat matematiska modeller. Inte bara för måltidssvar och fettdepåer och muskeldepåer, utan även för hjärtblodflöde som ni ser här från MRI-data. Från stressaktivitet, hjärnaktivitet, träningar, förändringar, viktförändringar, intracellulära signaleringar inuti celler. Och det här håller vi nu på att ta fram en så mogen teknologi så att vi kan testa det här i kliniken på riktigt. För att se om vi kan få bättre pedagogik mellan läkare och patienter. Om vi kan skapa bättre personifierad diagnos och behandling, om vi kan få bättre efterlevnad eller följsamhet till föreslagna behandlingar, om vi kan inspirera patienter att göra mer preventiva åtgärder. Den här teknologin i sin beta-version lanserades vid Almedalen 2019 och den har
Sen dess fått ganska mycket uppståndelse internationellt på NIH som är det största medicinska universitetet i USA. IT-vården, en stor svensk konferens. Och video som presenterar det här mer i detalj finns online, så här är en QR-länk och det finns också i länkar i beskrivningen nedanför. Och en viktig sak här är att inse att en matematisk modell, en sån här digital tvilling, det behöver inte vara perfekt för att kunna ersätta djurförsök. Den behöver bara vara lika bra. Och när den är där, då finns det massor med fördelar. Som till exempel, vid typ 1-diabetes så har betacellerna som producerar insulin slutar fungera. Så då vill man ge insulin med såna här insulinpumpar som ni ser här. Certifiering av sådana pumpar, de brukade inledas med djurförsök som tog 4-6 år. Kostade ungefär 1 miljard. Så man gjorde om på hundar så att de fick typ 1-diabetes och man gjorde om på pumparna så att de blev en hundvariant av pumpen. Och nu så har FDA, Food and Drug Administration i USA, godkänt en del i vår modell. Den som jag visade på förra sliden, som vi har tagit och vidareutvecklat. Och den här delen som beskriver sådana här måltidsvaror och insulininjektioner, den kan nu göra det här certifieringssteget istället för hundar på ett par månader med simuleringar och för under 1 miljon istället för 4-6 år och över 1 miljard i kostnad. Helt utan hundar, helt utan djurförsök, så man går direkt på människor. Och FDA har också publicerat allmänna guidelines för när matematiska modeller kan användas rent allmänt. Och det här är resultatet av samarbete mellan FDA, forskare och NASA. Och principen är den som jag illustrerade på förra sliden. Att man tränar på data tills man är nöjd med att beskriva existerande data. Man ser kan man validera och testa och beskriva nya data. För alla prediktioner som man sedan vill använda för beslutsfattande behöver vara med osäkerhet. Och tillämpningarna behöver vara liknande som det man har validerat modellen. Och det här är sunda principer som vi behöver använda för svenskt beslutfattande också. Så för att sammanfatta, matematiska modeller och digitala tvillingar kan förstärka resonemang och dataanalys och är centralt i nästan alla samhällets funktioner och nu också i medicin. För vissa tillämpningar kan digitala tvillingar vara lika bra som djurförsök på att förutsäga vad som kommer hända i människor. I sådana lägen så ger det billigare mediciner, produkter och sjukvård. Man sparar miljarder per produkt. Bättre personspecifik vård. Och det här är någonting som djurförsök aldrig kan göra. För de kan aldrig vara specifika för en viss person. Men det kan våra digitala tvillingar vara. Man får snabbare produkter på marknaden. Man sparar år av certifiering. Och det jag också pratat om är att det är viktigt att man validerar modeller. Man har produktion med osäkerhet. Och att tillämpningen är liknande där man har gjort valideringen. Allt det här är kritiskt för covid-19 och allt det här är sånt som vi saknar i mer eller mindre stor omfattning idag i covid-19. Vi har inte tillräckligt färdiga digitala tvillingar för att kunna göra det här idag, så det skulle behövas mer investeringar. Forskningsmässigt så ligger vi först i världen, det vill säga vi ligger närmast i Sverige att kunna göra det här för covid-19. Men det är ändå så att FDA ligger före på myndighetssidan, både när det gäller digitala tvillingar och när det gäller rent allmänt sådana här principer med matematiska modeller. Och forskningssamfundet, det vill säga forskare, är långsammare på att ställa om till den här nya teknologierna än företagen. Till exempel AstraZeneca är betydligt mer på fötterna. Och det gör att om man vill att forskare ska ställa om på samma sätt som företag håller på med just nu, så är det viktigt att man inte bara jobbar med myndighetssidan utan också med incitament till forskare. Dedikerade pengar till att utveckla sådana här teknologier men också till att hjälpa forskare att ställa om och att skapa incitament för forskare att ställa om. Så för att sammanfatta, den svenska modellen och viktiga nästa steg. Som har blivit tydligt med covid-19, våga gå före, våga gå vår egen väg. Vi är en stark forskningsnation och vi har starka oberoende myndigheter, ända sedan Axel Oxenstierna. Och allt det här är sånt som är
bra med den svenska modellen. Men det som vi kan bli bättre på, det är att göra det som FDA har gjort. Det vill säga, de har mycket forskning på myndigheterna och väldigt starka band med forskning. Så vi behöver stärka de här bryggorna. Och när det gäller ersättning av djurförsök så håller vi på att bygga upp ett replacement-nätverk. Det finns 3R-center som jobbar med just uppbyggnaden av det här replacement-nätverket. Det ligger under Jordbruksverket. Det behöver fortsatt finansiering. Som politiker kan man också använda olika typer av instrument, till exempel Vinnova, forskningspropositionen och andra viktiga instrument också när man beskriver hur vad som ska prioriteras. FDAs princip om modellosäkerhet behöver komma in beslutsfattande, superviktigt. Och vi behöver investera nu i matematiska modeller. Det tar tid att utveckla modellerna, men när vi har dem, då går det mycket snabbare och man kan vara mer klok och mer välavvägd. Man kan potentiera resonemang så att i kommande kriser så kan vi vara mycket mer på tårna, ta fram snabba behandlingar snabbt. Och en sån kris som vi är mitt inne i och som vi kommer fortsätta också efter corona är vårdkrisen. Det här gör att vi kan spara pengar, mer personspecifik vård. Och om man är intresserad av den här typen av frågor, så på den här YouTube-kanalen så kommer jag prata mer om inte bara digitala tvillingar utan också matematiska modeller rent allmänt, när man kan lita på dem. Och om man är intresserad av att bli en tidig betatestare så följ också den här kanalen. Det kommer komma information om hur man kan bli det. Man kan också skriva ett mejl till mig eller anmäla sig på en lista som står i beskrivningen nedan. Så, det var det jag tänkte säga idag. Tack för ordet.